Tjena! Härligt att vara här. Ja, det är fantastiskt. Blå kläder och servera. Ni har gjort resor som inte jag visste om innan jag lärde känna er. Hur framgångsrika ni har varit. Dåliga på ett sätt, men ändå väldigt, väldigt internationella. Ni använder er av Storm. Och jag vill höra lite mer om vad det är som har gjort att ni har lyckats så väl. Vad är det? Absolut. Servera började 2011 med sin e-handel och då var det framförallt en butik för att visa upp våra produkter. Huvudsaken var inte att sälja, utan vi ville bara visa dem för att kunna sälja sen i våra butiker. Sen 2015 kom man på idén att fan, vi kan faktiskt sälja online också. Det var lite revolutionerande för Servera då. Fast då har ju de flesta här haft en e-shop i många, många år. Så vi fortsätter på den banan. Det tog ett litet tag att växa ur det. Och vi startade en ny webbshop med hjälp av Storm som backend-funktion, headless. Och sen satte vi på ett smidigt Episerver fronten. Så att gjorde att det skulle skala upp det rätt snabbt och få bra fart på det. Så under 2016 när jag kom in så satte vi en helt annan fart på det och fick en helt annan utveckling. Och det jag tror var huvudfaktorn till att vi faktiskt lyckades, det var att vi inte längre tänkte vi som bolag. Alltså vi visade inte, tidigare var det vi som bestämde vilka produkter vi trodde att kunderna skulle handla. Vi började utgå från kunden istället och visa vilka produkter kunden ville ha. Vi anpassade hemsidan utifrån vad vi trodde att kunden ville se. Anpassade fraktsätt, anpassade betalningsmetoder och så vidare. Allt ifrån vad kunden ville ha istället för att vad vi själva ville. Det var inget sådär ni bara trodde, utan ni gick på, ni anställde tidigt en analytiker. Ni hade data som någonstans låg till grund för era beslut. Absolut, vi anställde tidigt en analytiker. Så fort vi satt upp det här nya teamet när jag kom in på Servera, så anställde vi en analytiker som började titta på olika faktorer. Och framförallt började titta på vad är det faktiskt våra kunder vill. Inte längre till exempel att ja, inköp vill sälja den här produkten, utan nu var det mer vad är det kunden vill köpa för produkter. Och så såg vi till att vi hade dem istället. Mm. Det här med prisdiskussionen, rabatta hit, rabatta dit. Ni har en kundklubb och jag känner ju inte till att man... Jag kraffar glas hemma rätt ofta och jag får tillbaka varenda glas jag kraffar. Det är ju en fantastisk grej som ni är väldigt försiktiga med att berätta. Exakt. Vi försöker ju berätta, men det går inte riktigt ut. Vi har nästan över 1 miljon medlemmar i vår kundklubb och vi var faktiskt i år årets kundklubb i hela Sverige. Och vi försöker erbjuda annat än till exempel ICAs 25 kronor checkar och så vidare. För vi har ju till exempel liksom fördelar, alltså man får glasgaranti, går ett glas sönder så får ett nytt kostnadsfritt. Vi kan erbjuda knivslipningar, vi kan erbjuda massor av andra mer tjänster inom kundklubben. Och där har vi ett helt annat värde kontra just de här vanliga rabattsatserna. För jag klaffade ett glas som jag inte hade köpt från er, så gick jag med det. Men det gick inte. Gjorde det inte? Nej, okay. De ville ha kvitto, men det är någonting jag håller på att ändra på. Så jag kan klaffa glas från andra kedjor och gå till er. Nej, absolut. Vi håller på att integrera alla kvitton. Så att du aldrig kommer behöva spara kvitton längre, utan du kommer ha alla online mer eller mindre. Så att oavsett om du tappar bort dem eller inte så har vi dem sparade. Vad kommer ni lägga er satsning på i år? Oj. Vi jobbar väldigt mycket med olika saker. Vi har haft extremt bra tillväxt year to year. Jag tror senaste månaden låg på 700-800% i omsättning uppåt. Så vi kommer fortsätta i banan, vi kommer inte slappna av direkt. Så vi kommer väl fortsätta jobba väldigt mycket med Omni-kanal. Ta del på de 72 butiker vi faktiskt har och ta hjälp av dem. För det är vår konkurrensfördel mer eller mindre. Så det blir mycket Omni-kanal-projekt. Fortsätta jobba med de här olika typer av shopping-shops. Alltså skärmar i butik som vi jobbar med TouchTech idag bland annat. Och sen kommer vi fortsätta jobba med andra omnikanalsfördelar, till exempel snabbare leveranser, se till att vi liksom alltid har varor på rätt plats och så vidare. Coolt. Vi pratar om dödssynder här, vi pratar om mänskliga egenskaper och behov. Är det någonting ni ser att ni behöver arbeta med för att liksom hela tiden vara nära kunden och få dem att känna att Servera faktiskt gör någonting för dem på riktigt och inte det här vanliga snacket? Absolut, det är ju de flesta retailbolag jobbar just med omnikanalsfrågor och sådana saker. Och när vi snackar om dödssynderna så snackar jag lite grann om girighet just. Att vi får inte bli avslappnade, vi får inte nöja oss nu trots att vi har ett extremt högt utvecklingstempo, ett extremt ökning mot föregående år. Utan vi kommer fortsätta jobba med bra taktiska beslut hela tiden och se till att det går framåt och öka omsättningen ännu mer så att säga. Mm. Så vi satsar väldigt hårt på många olika kanaler, både online men också omnikanal just då. Girighet, en drivkraft. Ja. Blå kläder, Svenljunga. Ja, väldigt framgångsrikt företag också. Det går ju väldigt bra för oss. Jag har jobbat med business to business och e-handel i många år. Men vi var ganska dåliga på webb.
Så vi ville bygga något helt nytt från grunden. Här tänkte vi, vi måste få ner tiden och få upp en kundunik shop väldigt snabbt. För det är avgörande. Mm. Och det är ju inte en vanlig shop som är hela sortimentet för en B2C. Utan här ska det vara kundunikt, det ska vara kundsortiment, personifierat. Så vi hittade Storm, byggde en helintegrerad lösning med vårt affärssystem. Så fort kunden finns i affärssystemet och prislistan är skapad så går det också att handla. På 30 minuter? 30 minuter. Och det har varit jätteframgångsrikt. Vad tog det innan Storm att få upp en ny kund med nya egenskaper? Det tog i veckor. Det gick ju inte liksom. Det var en unik shop för varje kund. Så. Men veckor, det kan ju ta flera månader på vissa bolag. Ja, men nu copy-paste-konceptet så gick det lite snabbare. Och sen i Storm finns ju också det här med affärsreglerna. Så går integrationen ner så kan man ju fortsätta och handla. Och våra affärskunder, de har alltid webben. Ja, det är öppet dygnet runt. Så nu säljer vi inte bara på dagtid utan ja, på helger och allt möjligt. Allt från snickan till det stora bolaget som ja, NCC och asfaltsläggare och ja, allt möjligt. Det här med att vara ett starkt varumärke och ibland vara starkare än de som säljer er så att säga. Alltså olika typer av byggvaruhus etc. När kommer den dagen vi får se en flagship store med blå kläder på Hamngatan i Stockholm? Ja, det kan komma. Jag kan inte säga nej. Ja. Finns det en avundsjuka hos er om att sälja när ni går så bra? Eller är det en delad glädje? Det är nog en delad glädje. Men det finns en risk om vi blir för starka och går direkt i kanaler och så vidare. För att vi går mycket mot försäljare. Antingen återkäljare eller storkund. Men en storkund, då släpper de dem. Men de vill gärna vara med. Därför kan de också använda vår lösning om de vill och erbjuda shoppen till sina slutkunder via Blåkläders hemsida. Så det är lite unikt. Vi släpper in återförsäljarna och säger att ja, sälj nu direkt till era slutkunder här, fast använda vår sajt. Era säljare ute på Peabs arbetsplatser? Ja, de gör ju ett kanonarbete. För det är så mycket mer än bara försäljning och ett bra webbkoncept. Det är mycket prova ut skor, visa på att kläderna är slitstarka, att de har bra design. Ja, det är viktigt då. Och kundservice, nu står hälften av försäljningen, er försäljning online. Ja. Känner de att de är redo? Det är 20% på webben, men e-handeln står för hälften. Ja, vi försöker bygga den digitala kulturen. Mm. Försöker få dem ansvariga för konceptet. Så att man inte springer till en webbansvarig eller en IT-avdelning och ska fixa grejer. Utan de servar kunderna i alla kanaler nu. Så att, ja, det funkar. En liten organisation som driver runt 400-500 miljoner. Ja. Fem personer. Ja, drygt sånt. Det är, bra lönsamhet. Ja, det är bra. Lite annat som ska bekostas också, men det, visst. Det är stora intäkter på den här kanalen. Så att, det är viktigt. Så Blåkläder, 16 marknader, Go Asia, Go India. Har de shots i Indien? Lite varmt, jobba, långa bräder. Indien är ingen marknad för oss, men det kanske blir. Man jobbar. Nordamerika, hela norra Europa. Så att det är generellt lättare i kallare länder. Så är det arbetskläder. Men hur gör man så är det. För de arbetar inte i varma länder, eller? Ja, det gör de. Knapp. De kör ju verktyg spelt i varm. Kanske brander med, vi får tro det. Men det är så snyggt med tango. Liksom sånt. Men det här att man går från 50 miljoner till 1 miljard på några år. Ja. Vad är drivkrafterna hos andra generationer blåkläder till att
ta och lämna över till dotter nu som inte bor i Svenljunga eller Målstryd utan i The London. Men vad får henne att vilja leda blåkläder från dem? Det är en familj i företag. Och väldigt duktiga entreprenörer. De är inte nöjda. Jag tror det är det som gör att det driver på så bra. Men de vill inte ha mer pengar, det är inte det som nej, händer? Nej, jag tror att det är mer alltså vinna den här konkurrensen. Det är en tävling mer tror jag. Det är liksom, man pratar, nu omsätter vi drygt 1 miljard. Man snackar 3. Och det är ingen girighet där utan det är passion? Passion mest, jag vill säga. Mm. Ja. Servera, ni säljer inte stekpannor utan ni säljer en upplevelse i köket. Stämmer bra. Det är jag, målgruppen är kvinnor, lite intresserade av hemmet eller? Stämmer bra, ungefär, man kan säga någonstans mellan 35 och 55 någonstans, kvinna som gärna har 2 barn. Det är vår huvudmålgrupp. Sen, 1-4 och 2 katter? Ja, 4 fungerar och eventuellt 1 katt, men 2 är det. Det blir räckligt. Mycket katt och soppa. Sen vår andra del av vår målgrupp är faktiskt den vi kallar Foodin Kim. Och det är den som är extremt matintresserad och ska bara ha de här värsta grejerna. Mm. Som man ser, som har till exempel matbloggar och sådana saker. Det är vår andra typ av målgrupp som vi också satsar oss på. Och vi jobbar precis inte med stekpannor som du säger, utan vi jobbar med inspiration. Och försöka få ge mervärden till kunden förutom just den här hårda varan eller att man behöver byta ut en stekpanna så kan man få ett mervärde att gå till oss. Man ska bli inspirerad av att laga mat, man ska bli inspirerad av att göra en ny dukning eller liknande. Jag har ju själv jobbat i så många av de här rollerna som ni är, så därför så vågar jag vara lite elak, okej? Helt okej. Men förutom om ni känner och det faktum att man kan lämna tillbaka i butik och sådär, vad är det som gör att jag ska handla på Servera när jag kan handla Klångvasen någon annanstans, jag kan handla mina globalknivar billigare någon annanstans på Amazon som kan jag nog få rubbet på några dagar? Bra fråga, och det är precis, det är ju den tanken vi ställer oss också, det är därför vi satsar extremt mycket nu, både online men också det här omnikanalsköret, att vi måste ta del och ta hjälp av alla våra butiker och göra något speciellt för kunden. Och där snackar vi dels om inspiration, alltså att vi ska inspirera så att du faktiskt blir motiverad att gå in till oss oftare än när du ska ha en specifik produkt eller när din stekpanna tar slut. Du ska inte bara gå till oss för att köpa ny utan du ska gå till oss för att få inspiration till vad du ska laga för mat eller hur du ska duka ditt bord eller hur du ska använda den klångvasen. Vi säljer klång, men vi säljer sjukt mycket klång. Men det viktiga är liksom, som sagt att du ska bli inspirerad för oss. Och därför jobbar vi också jättemycket med mervärden, just det här med till exempel kundklubbmervärdena. Men vi snackar också om mervärden i att vi ska ha supersnabba leveranser. Vi ska liksom göra det väldigt, väldigt enkelt för kunden att oavsett vart du handlar så ska det gå snabbt, det ska vara enkelt, du ska enkelt kunna returnera den oavsett var du är någonstans. Och där tror jag att vi har en jättestor fördel med vår stora butiksnät. Mm. Vad tycker du? Du känner normalt sändningsutrymme och säger om blåkläder, något du vill sälja in? Ja, men business to business, det är bra för oss som är tillverkande företag tror jag och snegla på business to consumer. För det finns mycket att jobba på med användarvänlighet och olika typer av koncept. Vi får mycket krav på oss. Känns det jobbigt? Jävla kund? Nej, men det gör det inte. Det är väl kul och utmanande, men det spelar ingen roll vilka grejer man har i verktygslådan, så kommer det en ny kund så är det något nytt de önskar. Mm. För de jämför med Amazon och liksom blåkläder, vilket är lättast att handla på. Ja, men så är det ju. Mm. Kan vi liksom ha det i verktygslådan och säga att vi fixar det, får vi kanske kunden tack vare att vi har ett bra handelskoncept. Hur snabbt kan ni komma med en idé till lansering? På en ny idé från PMA, nu vill vi ha det så här. 30 minuter. Ja, då är shoppen uppe. Men svårare tekniska lösningar så blir det tar tid för oss också. Men vi försöker ha så mycket som möjligt så att nästa kund, ja, vi kan inte göra exakt så här, men vi har ändå de här 10 olika sätten att jobba på. Passar någon av dem, liksom olika typer av VDI, punch out. Ja, det gäller att bygga på. Roligt. Ja. Jag tror att det är vice versa också, att vi på B2C-sidan har också extremt mycket att lära av B2B. Mm. För vi kan inte bara lägga samma vår hemsida ut på B2B, utan vi måste ju anpassa som bolag också när vi går in i den branschen, så att säga. Så det finns stora utmaningar. Grattis till framgång. Tack. Tack.